Hello everybody and welcome to my vlog. Idag så tar vi och kör en matlagningsvlogg igen. Och idag så blir det kycklingspett med risoni och lite grönsaker. Jag har redan förberett lite här. Jag har lagt några grillpinnar i vatten. De skulle ligga minst 20 minuter och nu har de legat nästan en timme. Trevligt. Jag har även förberett lite kyckling här. Det är två filéer som delat i tre bitar på längden. Och så har vi risonisen här. Risoni är ju pasta. Som ser ut som ris. Mycket gott måste jag säga. Jag glömde ju att vi måste ju sätta på ugnen också. Så kör vi på grill. 225 grader. Jag hade tänkt att slå in i ugnen ungefär en halvtimme. Så därför tar vi 225, annars om man kör fläskkotletter till exempel så funkar det ju på 10 minuter i 275 grader på grill. Perfekt. Jag ska nämna det också, i den här marinaden som jag har gjort här så har jag haft i olja, ketchup, soja, lite worcestersås, salt, peppar och grillkrydda och så lite honung. Tycker jag passar jättebra till grillat. Då har ugnen blivit varm. Och jag har fixat spetten. Kör den lite varannan så. Då tar vi och tar på lite grillkrydda. Och så ska den in i ugnen. Sådär. Och så sätter vi på 15 minuter. 15 minuter till att börja med. För sen ska vi starta pastavattnet. Så blir det klart sen tidigt. Så, den där är inne precis. Då startar vi vattnet. Så där. Kör lite sand i. Så. Och så ska vi ta ett lock. Och då undrar ni säkert vad den där är till. Och den ska vi försöka göra såsen sen. Om... Det blir lite väska från de där. Nom nom nom. Luktar helt underbart. Vet ni vad Puckot gjorde? Jo! Jag startade den och inte den. Den plattan är varm nu. Det var dumt. Kokar upp fullt här. Slänger vi i risonin. Så där chansar vi på. Och då ska det koka i 12 minuter. Och vi ser här nu att det är 5 minuter kvar på kycklingen. Det blir jättebra för då hinner vi göra såsen sen också innan risonin är klar. Kycklingen ser också väldigt bra ut. Sådär, då var kycklingen klar. Och den lägger om sig fina ut. Och då ska vi få över det där. I den där. Och jag kommer sida det bara för att få en slät och fin sås. Då har skyn kommit i kastrullen och den håller på att börja koka. Då tar vi lite maizena som jag har här. Rökt upp med lite vatten bara. Så det var fint. Så det. Då ska ju detta bara tjockna. Så har vi en god fin tjong sen. Ska vi se, då är det där snart klart också. Någon minut bara. Så där. Och där har vi den färdiga måltiden. Grillade kycklingspett i ugnen med risoni. Och tomater. Och med såsen. Hoppas det smakar. Glöm inte att prenumerera. Hejdå!